hej hörni, jag ska skriva med skrivbord och nu kan jag, här är min whiteboard till mina whiteboardpennor och jag ska visa whiteboarden för hela videon och här har vi en låda så alltså här så ni ska få se hela så här ska liksom mitt skrivbord vara, ni så här då. Och nu skriver så whiteboarden då så här då. Och där ser ni Alex och Alicia BFFs vänner. Alltså, jag kan till och med visa om det här. Om ett sudd. Och så kan jag sudda det. Så. Och sen gör jag så här. Aj. Crap. Så nu blev det vänner. Som ni ser. Så. Och jag kommer att redigera videorna. Men det är ganska lång tid för mig. För jag spårar min YouTube. Och sen här kan man ju också blanda slime i de här. Slimeillan. Och sen har vi de här kropparna som är jättefina. Men jag kommer också kanske ha de här. Kommer ha vid dörren på dörren kanske. Kommer ha dem. Och sen så ska jag ju... Jag kommer ju också fixa den här. Den lim. Och sen har jag den här. Och sen ska jag göra en video när jag sminkar mig sjukt fint. Jag är jättefin frisyr. Och jag har fina örhängen i avsnarna. Eller snaglar. Och sånt. För jag är sjukt snygg, alltså jag lovar att den kommer älska mig. Det kommer jag ha resten av mitt liv, tror jag. När jag blir större ska jag ha en läsnaglar. Och sen har jag en penna från skolan och den här. Så jag är 9 år. Och jag och Alice skojar bara om killarna, så att ni vet. Vi skojar bara om killarna. Och här har vi ett babysitter som spelar musik. Och sen har jag ett som jag fick av Josefin, dottern. Till Jessica, det är verkligen BFFs. Nej. Så där är min lilla sitter. Den till Jessica, men hon har tappat bort sitt. Så jag fick henne så att det blev ovän en gång. Kolla vad liten hals hon har. Ja, jag har haft det. Men det kör vi i 3 kommentarer nu. Hon har haft det här. Så. Best friends. Och sen är det en burger som också kan... Men det är en till burger som också kan slime. De lyssnar också på slime båda. Och det ramlar ner och nu ska vi ta om det. Sorry. Okej, jag har frågan. Har jag någon fråga? Ni som du måste vara. Det är inte slag. Och som sagt, jag tycker... Oj, just det. En till sån här modul. En till. En sån här till Samsung. Ja, men jag kommer igen med den när jag fixar den här. Det kommer nog bli idag. Vill jag ändå, så den här kan också vara lite slimeilla. Den som idag kommer också. Det står där, det blir fint. Pennor, regnbågens färg. Röd. Orange. Alla skriver för, alltså på WhatsApp, Messenger och det och Facebook och allting. Att man, och alltså min kompis har skrivit det. Vad är regnbågens färger? Och då alltså på min egen mobil. Det här är, eller på min iPad. Där är det också YouTube. Än min kanal. Och då är regnbågens färger där. Och då tänker jag göra det. När jag har 100, jag har 3. Jag har 800. 80 prenumerationer. Har jag där. Många som jag känner har det. En 80, men jo, det gör den inte.
Jag har ju sett dem på Western, så jag känner ju dem. Och det här är regnbågens färger. Oj då. Orange och det. Och så kommer vi ju inte nära gången. Så, de första, den där första, sen är det. I alla fall. Jag är bäst på det här sättet. Och så tänkte jag göra en ordning nu. Jag ska stoppa först de här två. Så, och sen så kan man göra typ en burk så. Ordning så här då. Jag stoppar dem nu och de ska vara vid whiteboardpennorna. Och jag måste få plats för mina saker. Där, och nu kommer här i hörnet kommer slimesakerna vara. Hela vägen får jag inte stoppa sakerna. Hela vägen ska slimesakerna vara. En stor sak. En också. Så sen mina solglasögon. Mina cats. Sorry. Och sen flamingo. Och så jag har många saker. Den här kostar nog 8 euro. Den kommer från Grekland eller Sverige. Eller vad man vill. Den här kostar 8 euro. 10 euro. Eller 1 euro. Det är 10 kronor här i Sverige. 5 cm. 50 millimeter tror jag. Här har en energiskt och den kommer jag ha vid slimesaken. Den kommer jag ha skitfint så kan jag typ. Här. Ta sådana härifrån och färga med sådana här pannorna. Och så tänkte jag. Den här vid slimesakerna. Där. Crispin kan jag också slime på. Nej, den ska jag bli. Jag får vara i min boklåda tills vidare. Det får vara på bordet helt enkelt. Jag kommer inte på plats med dig. Bordsakerna där och du kommer inte här. Jag kommer absolut. Det här busskort. Det är sen som jag fått. Eller vad de här har funnit. Kristina från heter Kristina. Torsjölerud. Oj. Det är hennes ungdom. Nu då kan jag ha en video sen. Senare idag. Idag kanske. Kolla här vad det är. Så jag ska se. Kolla igenom det. Nu ska jag en till vlogg när jag lagar det. För det här kommer att vara en dag i studio. Hoppas ju. Den här kan jag väl ha på bordet också. Alltså inte det här. Där. Jag måste tappa upp det här så att det liksom så det är en plats med det där. Lampdown mixet. Och så har jag det här. Den här är fullt med den här som jag fått med Melissa. Min Alice saker trasigt. Det får jag låta ha mig till saker. Sorry. Kolaglas som jag inte tar bort. Det här får vara här. Min pärlor där. Sorry. Kan någon fråga? Jag frågar dig som du måste vara. Nu tänker jag att du säger bild så mycket för att nu kommer jag vara i adress.
testa det här. Och det kan ta lite lång tid. Den här videon kommer att bli ganska lång idag. Ta var i. Någon kan ge någon fråga. Det är som det måste vara. Den här kommer inte heller vara här. Sådär. Det är lite pyssligt här. Och tycker du fortfarande om mig? Ja, nej. Hemligt rör ej. Kommer dö. Det kommer dö där. Det är riktigt arbetet. Nu rensar papperna. Inte behöver. Det är väldigt bra. Nu får man bara liksom in det. Då kommer jag ställa det här då. Anis, Don Demina, självklart. Den kan jag köpa. Alltså det jag försöker... Nej, sorry. Kolla på den här. Den kommer också kvar. Ja. Ja, hej då. Men nu ska jag gå och äta mat. Vi ses sen.